Vet du vad du kan också klippa? Vi är här i Domarby nu och vi håller på att bygga upp en regnskog med barnen. Här tycks vara, här är faktiskt ganska mycket barn. Det är säkert en 20-25 barn som har kommit redan hit klockan 10. Solen lyser utanför och vi håller på att bygga en solig regnskog också. Efter en stund ska vi gå ut och sen efter det kommer vi in igen och äter ärtsoppa och fortsätter att laga de här regnskogarna. Vi har varit igår och i förrgår så var vi i Nagu och i Åbo och där har vi också gjort en del av de här regnskogarna. Imorgon blir det så får vi ännu till Kärra och sen kommer den här regnskogen så småningom att bli färdig här under vårens lopp. Och då kanske vi får se den på några andra ställen också i Åboland. Men vi sätter den längre där. Eller kanske inte. Oj. Aj! Vad? Jill! Du håller i den där.